Nu har det blivit dags att säga välkommen till ordföranden i Apatikernas riksförbund. Äntligen har vi fått hit Sven Uno Nye. Välkommen. Sven Uno, du representerar alltså Apatikernas riksförbund. Ska du berätta lite vad ni gör i ert förbund? Gör? Ja, ni måste väl ändå göra någonting. Måste vi? Ja, men någonting gör ni väl. Jag menar, alltså, bildar man en organisation så har väl man för avsikt att tillvarata medlemmarnas intressen. Eller åtminstone att man har en gemensam ideologi som förenar... Någonting. Va? Men Sven, du är ju fullständigt apatisk. Nej, bara lite halvhjärtat. Så det är... Ärligt talat skit jag i om jag är apatisk eller inte. Så till och med det är fullständigt likgiltigt? Nej, inte fullständigt. Halvhjärtat. Du? Mm. Det är rätt trist det här. Ja, det kan man ju säga. Vill du vara snäll och bära ut mig? Jag istar mig fan inte går själv. Det är lika bra. Nej, längre fram där. Längre upp där. Och så använd benen. Sträck på ryggen. Du, så. Men ta in honom. Ja, jag försöker. Jag var hos Göran Skytte. Han var skitstark, han. Håll i käften och hjälper till istället. Nej, inte det där skyttlast. Inte det där skyttlast. Ah!